Herrarna först. Domarna och så gör ni Heinafjärs. Dranjrajan av Ötlen och tajmna badge. Neistin Dranjrajan till senast och FAXE kondi stepafinalerna av Ötlund 2024. Här tar vi det här Dranjrajan och i färra att standa för enda bresten. Och vi får köra 8 år av senaste sunne. Ja, som Otto säger, tar i han av senaste sinne. Gratto från Linon som skulle under en av FAXE kondi stepafinalet 2024, så är detta 20:e finalen detta veckskifte. Och här är det en och inte har finns ju grätsvärd om kvar favoritlagloden ligger, men utan så fick jag veta att Heinafjärs har vunnit innan det största grätt i landskapen. Här vet Eydnudeildin sucha flera lagar till Neistin som var vi i mansfinalen. Och i Jörskvälde. Utanför den här var omboa. Utanför den här var omboa. Neistin i Börnmansdalten i år. Här kommer vi nämna Ara Arnason, Hora Reinsson, Niklas Gård och Fria Marskense. Möjliga och grannar. Som Lars Heinafjärs sommar med landa Malvern i början Johansen. Och så är senaste FAXE kondi finalen 2024 färdigång. Nej! Missed you på Jummer. Skek. Skott från Heinafjärs bunchen att komma till bunchen att vi var på att det får inte hånden i Jummer. Så
kommer vi få en av det starten igång. Frimörskense för att spela läkt ut i högre och ett. Så väl spalt till Hora Reis och han först visar först i att så hinner slära mot mål men ända vinner Bjärging Klinga Johansson. Här för Ekon Andreas Lammag att leva. Och istället leder han bollen till Högna Heinason. Neistin Leikar här vi så jump i Björndalten. Hora Reinsson. With a free Amerskense. Och stund nu ut för att free. Och så Jan hand like that. Öle tempo här. Abria Tranchajan finalen med. Där gick han Andreas Lammag efter. Här tar bara gick Andreas Lammag och Högni Heinason i Skipaspelet och högra batcher Haraldur Karlsson och högra vanche William Napoleon Juros och vänstra vanche Roes Hayer Hjaltason. Neistin Leikar ja nog så lunch över parse av Mansten och Cha Heinan 416 Björndalten. Inja striken i Helge Jakob Haldorsson Fossadal. Och i målen Inge Johansen. Ekvan Andreas Lammag skiva spelet. Ber han om Högni Heinason till Griver så jag Andreas av vänstra backe. Till Högna här. Näga plåset till Ekvan Andreas. Men god tacklingar den där. Hora Reinsson alltid. Var han Hora Reins var han vid tacklingen och han ska alltså av vattlig här. Av en kvar årsök. Allt är så galt vid bunnen John eller så. Faktiskt han som har skaffat nummer som jag sa det här. Så Heinan Fjärs och jag uppe. Stein kom Marsson Einarsson inna högra vanka stanta här igen ute. Högte Heinason. Jag kan Andreas Lammag till William Napoleon Juros. Så skiftar där bulten söna mittlån. Kommer Roes Hayer Hjaltason. Vi en flick bara. Som ett nästa bra väl. Berlin Voisa. Dömer om söna. Dykter. Här Frimörskense för att skjuta in Johansson Bjärgar. Finner inte möjligheten fram efter. Jag köttet av nästan men vi kör finns lyset där upp så är stanta men det här är ganska nästa håll upp. Här är William Napoleon Juros. Vi är stilt om alla. Och det räcker nästan man av öpplen. Det är Kjerstan Høydal Brimnes som hever Troffe William Napoleon Juros. Och jag tränar här till Skottjas Ravansnon. Hora Reinsson är kombinator. Ja, och det finns ett tape för 2-tal ja. Ja, Boxton chaser. Jag tar chest för. Niklas Kort är högra patcha Stan Leikar vid oss här i Björndalten. Ja. Det är just han, Niklas Kort, Frimörskense, Hora Reinsson här. En mot Fröja tycker att dina striken där på vänster och lagt han väger sig mål vid Brian Eifensson. Brian Eifensson sätter bollen i nätet. Ekon Andreas, vi är till Högna. Röjna där in till Helga strikene. Men nästa vänster stund ner. Spelat i uttalsspelare Heinan Fjärsjärner. Högni Heinason. Sen bollen sidor inte perfekt. Haraldur Karlsson sätter bollen i spelat där. Spelar bollen efter till Ekon Andreas Lammag. Han har snällt om bollen om man högra vank men sportrange på sjur. Tväraldren efter. Men här har störva flera. Så högte Heinason och i jöknen.
och skårat 4-2. Om vi sätter nästa lig upp så var det alltså Tjaldur Thomasson och i mål. Och högra vånge Jakob Hammer Gottfred och högra backe Niklas Gård och Mini Håller Reinsson av vänstra backe Fröje Merskense här av vänstra vånge Ari Arnason och strikning alltså Brian Eifensson. Alla flesta nästa lägar rönter ur bästa delten i år. Att för att backshidan här om framtiden så vånker. Det är ganska en av mest, ja, tar skifta Malverja nästan annars. Berger Leifsson Djurus kommer in i Malmö. Så lepa nästa leparna. Håller Reinsson, stora fjärrström, men nu med blocker 4. Håller för en natt och han skårar. Håller Reinsson med sin första Malmö. Heinan fjärrstjärnor att göra uppe. Högne Heinason kommer i fjärr. Hyggran strikna till Helga Fossadal. Helge Jakob Haldorsson Fossadal. Men nästa vägen ständer 4. Här att det platsen strikna för Petron här Helge. Och Heinan fjärrstjärnor. Skårar gott mål här till 5-3. För Fröje Merskense spelar strikna och så att det flyttar strikna nästan någon. Och sannföring i skotten här från Brian i Eifensson. Gick Andreas Lammauke. Han skårar på en av minuter. Och nu höga lag för en kostar i som för i nästa lopp någon. Och Heinan Fjärs kan föra fram att Ötjup i Tröj Malamone. Här Högne Heinason. Roe Sayer. Rekon Andreas Lammauke. Haraldur Karlsson. Högne. Innan strikna till Helga och tar spelar väl samman men till nästa variant som för stäcka Hesson i översta lötom. Jakob Hammer Gottfred och Vansson kör nästan någon 24. Heinan Fjärs framme i Sjaloppe. Här dömt för Trotsin och strikten tisdag som. Så att det kör eller Sjolver. Här för nästa men fram. Fröj och Patrik Leppron och Honton och öppen. Och så får han försöka kött fram efter. Tar Trotsin mot Svaimon här. Men kvart nästa man kommer väl fyra där så gör att det sörda Roe Sayer Hjaltason som är kvicker att komma runt om korsen. William Våg kommer in att ta brottskastet. Det emot Tjaldur Thomasson. Och William Våg skorar. Nästan jag uppe. Fröje Merskense. Vill hålla. But det är en Leysratter. Hur har like för en gagnar. Höjvishing och bäst här. Och till William Napoleon Djurus kanske mest utlom för att få gagnar Hesson. Iveskott och i sögnon. Vångskott i här. Honker. Och i luften och höster och läckran sögnon fram i Malveran. Vägersmal. Så Heinan fjärrstjärnor renner undan framför vi fyra här. Neistin ska få bättre tämrande bulten nu. Håller Reinsson. Det är väl spaltat rum till Daniel. Lättast inte. Säger Jakob Eidran. Varsågod med. Och så utvisning i nästa värld för Hesa tacklingarna av Högna Heinason. Håre Reinsson för utvisningarna. Magnus Rupek Karlsen kommer in av högra backsåt av Heinan Fjärs.
Här under Karlsson till sig vänstra bak så där gick Andreas Slamauge och han först snilt i köknen. Ta i varje mest tycker efter kvart så spelar bollen så får han köknen själv. Neistin sätter Morstan Einarsson in av mina här. Han läkar ju väl yngre än hinner av nästa linjen. Fötter och 2008. Färbult ner, men det är inte på Fedron någon. Nästa dranger här var att han troplagan här. Att här är det inte så öliga gå in vid bulten. Att bulten kläppte hem med honom ofta. Gick Andreas Lamauke. Och man högra vång att till William. Ja, är det väl tackla och Arje Arnason kommer i mitten. Och vi ser att här äldst och USA-finalen. Här för till 2005. Helge Fossardal för Fätrus. Bulten också räkna och vinner frukast. Ta i bulten tacksta vara läser. Här är Stjørnan. En China fjärde som är född 2008 till Ragnar Heinason som spalade den 16 Fríggjadagin. Han är skinn igen. Här är det Jekko Andreas Lamauge. Vi är till Magnus Robert Karlsson och så är det efter av högra vånche William Napoleon Juros. Som är störst vångspel att nu och Heinar Fjärsarner kom ner näck bättre från början och då har vi 6 mål för att läsa målskyttarna upp som jag skrev där. Här har vi skrivit Roa Sajer Hjaltason och 1 mål, Högni Heinason 2 mål, William Våg 1 mål och William Napoleon Juros 3 mål och Jekvan Andreas Lamauge 2 mål. Nästa män. Här har vi skrivit Hora Reinsson och 1 mål, Brian Eifensson och 2 mål och Fria Mörskhensi och 1 mål. Här var inte Bjärskar procent. Och vi är några får där. Ganska fler här för småin också ja. Men att han förstår som och lötene Ötchermonen vi har vunnit några bollar värna. Sommer bultar som kanske vara mer lattner än vunner. Brian Eifensson, Ubelton, Niklas Gord, Hore Reinsson, Frie Mörskhensi. Kommer i gång från Arra vänstra vånche. För inte färdig bulten här. Anna Kvars Michelin Gatlam. Bulten inte någon över. Går varje hörstajs över röpt. Ja, här finns punch någon. Här går nästan varje om att vinna bulten istället där vi har en tackling. Halt upp mina. Luka Torska så går någon här. Tarlenta, Hore Reinsson och Haraldur Karlsson. Och Heinar Fjärsarner Leibo Anuchon Högni Heinason och Jekko Andreas Lamauge. Jekko Andreas Leibrater och han är fullt plås. Tar Kjera nästa värnas under. En Köjlever sätter i mittfyra. Och Leibar ner till Rajatlanvägen. Kvärt han Köjlen ska ha sätter. Och Heinar Fjärsarner kvarskrattak om hesa Drangerajan FAXE kondi steipa finalerna. Hins senasta och gör
20 och senasta. Niklas Kort, det är bra högra batche. Hyggen steg där. Ari Arnason kom ner och han skorar. Det är ett nice bättre tja nästa någon. Huxeisen att stäffesta där häsar. Höttan när vi övergången och tillhörande inspelare så svingar där så han fjärsa komma sen det långt efter. Och skjuttan släpper närre vi. Ja, va, av så skottigt utifrån Neistin. Det för en sås ett burnt allt det man vill säga. Här gick Andreas satt in till Helga Jakob. Och strikene Helge Jakob Haldarsson Fossadal. Han fängar bollen väl, snärar sig väl och William Våg kommer in och tackar brottskastet. Neistin skiftar Malveria som samståndes. Berger Leifsson Doros som kommer in. Han får svärdre spelt nå, hos den närbi. Neistin i alloppet mitt för Håre Reinsson. Men Bjarking från Inga Johansen och i Heinan Fjersmalnon. Jeko Andreas Lammanko är bra och så är pura fritt mitt för till Högna Heinason. Och Heinan Fjers spärra Öcher. Här vi var vittne till en Tranche Fjärsfinal i George helt ospännande för det låter sig. Vad som heter Tranche Ajancha Heinan Fjärs hava att Sergio sätter ens ospännande. Men Neistin ska svara efter. Frymörskense. Håre Reinsson. Och en bättre att läser Variancha Heinan Fjärs efter Serstakasten. Lyd sammanbröster här. Håre efter. Röna stödsjön och tackling. Och vad ser det här? Magnus Robert Karlsson. Skall vattla med 2 minuter. Och nästa vänner Kars kommer i uttalsstöv och här kommer att det får Mara Fätra så ut alla spel. Håre. För bollen åter från Niklas. Då Fröje. Håre efter. Och Matter backan spelar samman Håre. För en screening. För att Niklas helt om högra in där i bollen är utnast inte. Jag kommer fram till rätta mottagare. Heinan Fjärsarne Geras här goda stunder här. Heralder till Högna och så där gick Andreas att här. Ver jag en gång det nästa vecka. Men nu nästa vecka som för händer då han vill så bara någon fler förnar nu. Jon Einsson mittgör där i strikne. Där gick Andreas. Frukast efter variant som löser stövna men han vill bara vara dra uppe. Hej vi ser gott för nästa natt. Finns vädra bollen nu. Men där kommer strikna till Jon och Jon Einsson mittgör skorar till första 5 och åter och skräckna där. Alla tyngsta
Ta vi Leikar hava, det very Leikar hava krust all up ut. Her går plats til Arald, ja. Ja, man just uppåt mer omakt för försökten. Niklas upp ju skjuter högra backen. Nu Janne Johansson kommer in högra backen nästan någon. Einsteinarsson helt ung på Leikar någon. Smajs spelar den 16. Färbulten här Janne Johansson. Fröjemers kanske. Vi steckar mitt fyra. Neistin fick en kärl på 27 i uttalstöv. Fröje, Hore. Och att det går över till Heinafjärs. Hore är en sån signer av fötter. Vanlig chatter. Negavasi här. William Napoleon Juros helt bra skora. Fjorda målet till honom. Och touch mål av Måne. Morstan Einarsson skipa spelet till nästan någon. Janne Hansen här till Fríggjadagin kanske. Och han skorar Fríggjadagin. Så ett nästa bättre och i nästa lopp någon. Ett sök från Fríggjadagin kanske, men här kommer inte något efter. Häpten tar vi nästa någon här. Heinafjärsaren skjuter om han för det. Ari Arnason har några platser. Vi tacklar detta. Ari Arnason är en som spalt fitt i Bjørndalten i år. Altså, vaksa man av deltene. Og sammenbringar Mimæren og høyre bakgrunn spela Eisen 16. Nok så stått litt. At det er så mye spredt. Frøye. Innan strekna. Bøtte kommer i kjørda fram. Frøye. Til Rana. Til Frøye. Som Morstan. Og Frøye. Beskjøta bakta Malverian. Og godt plås fram her Jon Einsson Midtgjørt, og han skåret trygt. Neistin efter regner att finna lösningar och i all upp någon. Då Frøye efter. Men Malveren sin fyra efter. Haraldur Karlsson och högra backen till en av 40 minuter. Så är Morstan Einarsson färna välja främst i för maktvärden till nästan någon. Jag kan Andreas näga plats ut efter. Men kör det längt och avlängt. Heinafjärsarner som Elias Farner och ena. 5-1 varje. Här är Roe Sayer Hjaltason främst. Neistin lägger sig till som en släkt efter Arnt här. Börjar röra sig efter motiverande. Och Teir Arnason som rör sig först. Rymmar utsökt från honom. Och han skrås denna mål. Snilt från Ara Arnasinne. Atler har en försörjning då Boje han ska spela bulten. Atle backarna och en ny gång så istället så Björn är själver.
Haraldur för Heinafjärs. Vi är till Höckna. Ekon Andreas. Haraldur. Ekon Andreas. Vi tacklar. Och kvar spelaren. Hämtar vi en frukast till Heinafjärs. Efter han med som last ytterligare i måltegn till nästan någon. Här. Vi gick Andreas och näka applås till Harald Karlsson, men och längt in emot och givet sagt dömt. Och så från nästa nivå, Fröje. Och heter Morstane. Det hårde. Han är gott plås här. Hetta sa näka väl bättre ut till nästan och nu. Varva ett ivligt i chans här. Och finna Hora Reinsson som Eisne varva ett rätta sidan Jan var. Och sätter bulten nere. Och så köpte att glottar var nästa spel någon, så är det Heinafjärs som vill prata om att stäcka Hesson P1 och att söka någon nästan någon. Neistin ganska Eisne får inte få prata syndrom då och har farna gänga lutsen bättre på varje all uppe. 16-8 till Heinafjärs åter. La. Så placera åter. Det skulle inte vara så ofta helt. Ari Arnason har skorat tvärfärder för nästan. Hore Reinsson tvärfärder. Brian Eifensson har skorat tvärfärder. Och Fröje Mörskens har skorat tvärfärder. Det är till 8 nästa målne. Och Heinafjärs målne till Fotlen Solais. William Napoleon Jurus har 4 mål. Ekvan Andreas Lamauke 3 mål. William Våg 2 mål. Högni Heinason 3 mål. Jon Ejonsson Midtjord 2 mål. Och Roe Sejer Hjaltason 1 mål. Och så halvtid är faktiskt att Heinafjärs här för att spela vid Shame i all upp någon ju. Det kan så Eisne gagna nästan om de får fällra bult någon att få en shot mål. Det är Harald Karlsson. Vinner sin 2-1 och skorar. Första målet av Harald. Vad spelar en steg ner, men där släpper inte att snära sig av i Brianne, nästa Menn. Skiftar Malberg efter nästan. Berger Leifsson Doro så kom in. Fröje Mörskens. För brottskast? Nej, frikast. Och han har som detta är ytla. Jag vet inte om detta var Jon. Och i min värld är Heinafjärs som senare fötter. För beina med en hjälp. Och för så haltan i vattlet. Och inte stått lite att komma så i Sverige när Stefan Jag ser några dömi om detta vikskiftet i Eisne. Och vana att det bara är stöjtren som är galen och inte att näga värjent här. Lever Fröje Mörskens, ja, men vi orregar och bättre framåt för. Det gick Andreas. Haraldur. Och Högni Heinason och högra batche. Harald Karlsson vill en skotta. Där släpper jag ner vid Heinafjärs här ner. Som är man. Och tagga av. Morstan Einarsson vill tackla var. Och han var ett bultet där. Han kanske kan stövge. Jag vet inte, han har fått oss här för frist alltid. Så det är Morstan Einarsson. Att det är
Studs i jøkken takling, så er det Hård Reinsson som har brukt et fed og nek for studs i jøkken hesa taklingsna. Men snitt fra nästan här fram undan här. Det tycks som att han försöker höra tackla Leot och så helt där spelar körande men spurdes inte på sig. Ta i samman omkom. Hård Reinsson upp och hänga. Rymmarskott. Så brakta jag. Kör nästa skjuta någon. Tria målet till Hård Reinsson. Heiland Fjersson läpp och för att spela vid 6 mån i alla på natter. Det var bara att ena alltid alla på som var rört ja. 7-6. Men här en bötter ut till högra vång. William Napoleon Juros. Ständigt seras den där. Ja, det är väl myndamål till att här är inte som bändrar till smören att det ska stanta han. Men som flyger av högra vången. Remmarskott efter 15 målet av William Napoleon Juros. Här Hård Reinsson. Skjuter med en god bjärtsing här från Inga Johansen och i Heiland Fjersmålen. Jekon Andreas Frimin. Och Högni Heinason blir tacklad. Ja, det känns som att Jan är en som inte gör det kommunator. Ja, och gå cross här till Jekon Andreas Lamhauge. Harald Karlsson mest som tacklar vår för släppt bötten vidare och till ta till verklig vantiga för Harald Karlsson gakt under tapplosse som tar och Heiland Fjersson rökte på 20-20 nu vid det var halvan 3 mot efter att spela. Fröje. Och är till Hård. Innan siktar. Här är Kjerstan. Men rymmar Björnsgatter. Inge Johansen. Ständer väl. Och Johanna Fjersmålen. Och man har tagit hela vid HC. Här är Harald Karlsson. Vi tacklar med 4. Och Heiland Fjersson är där på Anutjon. Men jo, gången till Galli, Heiland Fjers all upp någon. Fiker bulten framåt och Fröja. Han ska fara själv här. Och han skårar sig väl och han räcker en Heiland Fjers av Ötli i sommarlöte. Tria målet av Fröja Mörsk Hense. Sergio Fria när utvisning. Alltså rätt. En av vänster vång till Heiland Fjers kommer nu Fröje Magnusson Dam. Jekva Andreas Lamhauge till ja, Frelle bara själv med 3 efter. En snilda bulten striknar, rena tacklingar. Så är töpt mål, men ettast inte. Ettast inte. Så Heiland Fjers vid 45 sekunder efter. Släpper där spelat här ut. Jessar röliga gå stunder här.
Haraldur Karlsson. Vi tacklar mitt fyra. Tog en gång här. Ja, så kör hon upp. En aldring kvären. Gick och Andreas släpper bra här. Innan sikna. Tar på Fjärdron ner. Han försöker men går över redan samman omkämmer. Här så framme så Tjaldur Gester i högsta. Svär nu. Och tackling efter. Nu har där Marskont. Här är 2 sekunder efter och så får allt ända vi. Så får allt ända vi att man kan ta beinleis frukast. Och det här är Jekvan Andreas Lammauke som att ta det. Atlas Heich. Och inte grund till att sedan är nivå här. Ända vi. Aldrig kunde färra till Stjørnan. Här Heinafjärs är 8-20 för att läsa Heinafjärs matchståndare upp nu. Rowe Sayer Hjaltason 8 mål. Haraldur Karlsson 3 mål. Jon Ejonsson Midtjord 2 mål. Högni Heinason 3 mål. William Våg 2 mål. William Napoleon Djurus 5 mål. Jekvan Andreas Lammauke 3 mål. Det skulle gärna giva någorlunda 20 här. Halvtid manglar 8 mål av listan och inte 100% visar kvar. Det skulle vara. Men om vi tar det touch så nästan någon. Ari Arnason 2 mål, Hore Reinsson 3 mål och Brian Evensson 2 mål och Frymers Kense 3 mål. Till det touch nästa mål. Stormonra här och i Tranchirajan FAXE kondi step finalen hin senaste finalen och i FAXE kondi step cupen 2024. Här har vi det Nujan finaler lagt där här i Hötlen och vikskifte Arnesa. Och om inte nästan finner också helt särskilt fram i sätten hålla så är det inte tan alla tattast eller spännande mest spännande finalen vet till här men överhuvud kommer vi Neistin njóta gott handbollsspel från barnpörston. Hur ettna spelet till Heinafjärs. Neistin har Neistin svär att vi går dikt i flera förron. Men att Heinafjärs det som är i grejen tämmer alltid att någon och Lloyd Bendrat tar tema när skulle över släppter. Men kvar vet vad sätt ni håller gräver av Joa. Vidare drar vi senaste hållaren. Och i FAXE kondi step cupen 2024 om ena lilla löto.
Så satt ni hålla igår och i senast då FAXE kondi Steipa-finalen 2024 färdig gång och det då Heinafjärsarna som börjar vi bulten någon här framme sen utvisning. Jag var unga malver inne, men det är bara här vi först Herald Karlsson så gick Andreas Lamhauke här av bulten. Herald Karlsson nu och han skorar. Fjärde målet av Herald Karlsson och så ettasta att få bulten i nät i allt det. Nu en Löjen stöva och i tog att Neistin släpper bulten och i tömt mål så blir det stäcka för att en eka bulten kommer av vattnet och sjövare. Och det har stäckat sig som mål någon. Domaren är funtast. Nu är på under kameran här så har det tagit hitchen out här. Och nästa men Søljan irriterar om att detta mål inte substanta och så gav någon teknikalitet. Så tar sättas upp så är John. Här är Berger Larsson Doros i mål. Av vänstra vanche Ari Arnason, av vänstra backe Fríggjadagin av Mini här. Håller Reinsson. Så av högra backe Rekve Brimnes. Nu Fríggjadagin för att skjuta och skora. Här har sett var Niklas Skort och högra vanche och en strik när var Brian Eifensson. Tar onka utskiftning här i världen. Han försöker ner till standa vid Inga Johansson i mål. Av vänstra vanche Roa Sajer Hjaltasinne. Vänstra backer är Högni Heinason. Av min är Jekvan Andreas Lamhauke. Och högra backe är Herald Karlsson. Och högra vanche William Napoleon Churros. Och en strik där Inche där ska Jon Ejonsson midgjord. Det blir Högni Heinason och krossar till Jekvan Andreas. Värjan kör nästan och någon kan till. Men tar det på Anutjenheim skär ner. Men tar Gera misstagen i strikene. Stråk för dömt. Och nästan i alla. Vi håller Reinsson. Släpper till skott men skjuter fram i. Heinafjärsarna kött i vägen. Inte mot det vänstra vanche. Etnast inte komma till möjliga första syfte. Här bulten strikna, nästa vägen stärsk. Strikläggar ner till om att han vill hålla ner och arena för bulten, men innanför räknar så domaren ner. Frukast till Heinafjärs. Högni Heinason. Herald till Högna. Där gick Andreas. Högne. Snilt rännskott för målet. Finner ett lopp i Berggarnon att skjuta fram i. Och bulten för efter målet. Rekve Brimnes. Lahora Reinsson. Fríggjadagin. Oj, jag skott. Fifta målet av Fríggjadagin. Och nästa passion. Och Heinafjärsarna Astrid Allope har varvat touchmålsmånen. Vi står från Stjørnan. Högni Heinason att Romse till och så sprättar väl där. Var som mål.
vore som mål fra Heinalfjers. Och Hötlen faknar. Malen som Roe Sajer Hjaltason skorar. Somolais Vägers mål här från Rekva Brymnes. Och nu Harald Karlsson skorar. Så är det Niklas Gård, han skjuter om för. Ja, Berlin har vuxna dyktig vid att spela sig flickvarnar upp. Här Hetta mer kanske det smättnas bästa utlån. Känna kan han bra väl där. SA är så stövne. Han är fjärde. Och så tror jag att Atlas jag lägger någon. Känna så är för annan. Här var spalt. Det där ja. Atlas och hon bara i mot corneron. Lineberg. Vi skiftar det nu. Nu William Napoleon Juros kommer ut. Och vi är Fengauer. Så menar jag att Håre Rein som färsen är utvisning. Det är sån uppgång för det som nästa värna. Här han kommer hänga med som i halsen och William ja. China fjärsen kommer runt av högra vänster. Haraldur, Ekman. Och är Ilja Frutt till Högna Heinason. 5:e målet till Högna Heinason. En sån ekrerar av Ötlund där. Eisen Rönter ur främst då förskolmanstaltene. Nu kommer Jakob in av högra vänster till nästa någon. Jakob Hammer Gottfred. Där räcker Brymnes till Niklas Gård. Men bulten här var hon att kläppa honom. Till nästa natter. Det högna Heinason till Roa Sajer och skorar. Fajet har varit 3 mål till Roa. Heina Björsen är väldigt stövier. Här var hoven och bultat ut att Gerard där. Och så tömt mål framöver. Detta får jag vara satta målet till Harald Karlsson. Ari Arnason. Sunder runt och den är fri. Mörskens för på skottmöjliga men tändar på inte hinna någon vi attra någon. Tekniskt ser det väl avkräton. Skott till Kjolloppen från William Napoleon Juros. Och Heina Fjärsjärn tidigare inte att slacka av av näkan hot. Och färdas ut som är bröl. Ta i nästan nu nöjest där för att prata i timeouten om detta. Men så troplakan när det här kommer det upp. Malskjøtten her skriver Sjålai som ut på pur. Fyrir nästan, Ari Arnason 2 mål, Håre Reinsson 3 mål, Rekvi Brymnes 1 mål, Brian Eifensson 2 mål,
Frøye Mørskens 5 mål. Så för Heinal Fjärs, Roe Sayer Hjaltason 4 mål, Haraldur Karlsson 6 mål, Jon Ejonsson Midtjord 2 mål, Helge Jakob Haldorsson Fossadal 8 mål, Högni Heinason 5, William Våg 2, William Napoleon Djurus här är det 6 mål och Jekvan Andreas Lamauket 3 mål. För att vara någorlunda till Neistin att Rjálöbe. Det är Frøye. Om man för Final Fjärsarner har skift Malveja. Rekve Lorentzen Persson kommer in. Så för att kött om man åter till William Napoleon Djurus. Så Bjärgink. Och nästa mål någon till Tjaldur Thomasson i Bjärgingsne. Och Hesver Bragda där till Frøya. Och i nästa lopp någon för snilt. Och Jarftull spukst. Neistin framme och i hot Søljan kan välja. Och har värst. Kan ta för att sprida sportjör. Beina vägen av vunnit bulter. Så det håller det en sån. Skorar. Håller det en sån. Vi ser nu 4 målet. Och nu har han Fjärsarner lepa. William Napoleon Djurus. Innan strikt. Oj, det var spalt. Till Jon Ejonsson Midtjord. Vångren tja Heinan Fjärs. Hever en snudda lösning på. Efter alloppe. Fär stussa bulten väl innan strikna. Det måste vara 3 mål till Jon. Och här är försiktigt. Nu var Strandbulter som narskast har kommit till Ara som är kommit i övergång och i nästa lopp någon, men etnast inte. Hård efter. Vi lägger torska här och så få bäg i linjen liksom. Hör jag prata så utan mittlen så inte du vänjer akkurat. Men jag får just några livebindingar bäg så utan mittlen och vänjer när bara pass där. Spel till Jobats. Are Frøye. Innan sträckna här i bulten. Fengavor William Napoleon Djurus efter i Kjöldaloppe. Skorar efter. Kända målet tja Kvika, Heinan Fjärsvansnon. Rekvi Brimnes. Vi tacklar vår fast innanför marsk. Frøye innan sikna här. Etnast alltså om kräkna Heinan Fjärsvärden standa 4. Harskåd från Håra Reinsinne. Här är först Rekve Lorentzen Persson och så är han ständer han för här och nästa match i Roman 4. Att det redan är hur varian och så ja, men sätter någonstans 25 fjärs. Här är Kjolosmål och Kimen. Det var inte tid för först. Nästa Tjaldur Rekvi Brimnes. Och är det Frøye Mørskens kvickliga ut av en som hon klarar. Men skjuter det besynner då. Jag kör den nästa där där. Kan man säga. Det är så stönar väl på jet när för. Roe Sayer stämmer fram i sin manne och så rymmar Bjärgink. Och i nästa mål någon Tjaldur Thomasson.
Håre Reinsson innan strikna, kvar för speltren, har han på han. Och här förskorar Roe Sajer Hjaltason. Så fjärde mål. Kommer Ragnar här mörskare innan strikna till nästan nu han då. Här Ari Arnason i bulten. Håre Reinsson, Ari efter. Räck för Brymnes. Håre. We're not klar. Final fjärde här var StÍF och Stjørnan utskifting vi att Tore Jakobsen har lost topp 17 i det. William Napoleon Juros av och högra vänster. Neistin är bra. Rekve, Håre. Frøye. Og Bjerkjeng fra Rekva og i Heinafjørsmalen. Rekve, Lorentzen, Persson. Her legger plass ut av høyre vong til Tora Jakobsen. Men går Bjerkjeng i neste malen nå. Tjaldur Thomasson finns ju fäder under bollen här. Vi ser snä. Från nästan att vi Frøye. Och efter Bjerkjeng i höversmalen. Rekve han för fäder honom och efter ur bollen. Låt efter ur måltegnen. Hajna fjärde mot med löjlöst nu. För att domaren ska prata om Kvars han har feilet ikke Rekvi i Heinafjørsmalen. Ja, Heinafjørsen er bølt. Jeg skal si just som er ikke noe sikker i reglene akkurat kvelds det som reglene er som før. Men jeg har alltid at semjast om er rett agent nok rekna. Nu har han fjärde ner. Vi Tora Jakobsen. Annars var Ragnar Heinason Neistin kom in i allop här för det. Det är Håre Reinsson men efter Bjerkjeng från Rekva. Lorentzen, Persson och i Heinafjørsmalen. Han har finnit fält från Ekva nu nästan. Och här är det så tar på här. Hökne och Ragnar Heinason. Går det Harald Karlsson och han vinner Sundsvåtest och så att det rimmar Bjerkjeng från Tajte. Men han har försökt spekla in vid Bjerkjeng från Rekva. Och det enda vi att han har försökt att lofta bulten innanför måltegn här. Det är från Snive. Morstan Einarsson kom in att skipa spellet. Rekve, Morstan, Frøye, Morstan efter. Så det är inte som Frøye ska sätta färgerna att göra ner. Han har varit traffen upp mot randet någon. Då tar vi en utvisning till Heinafjørsaren här. Taka en annan så vi spelar till uppåter. Ragnar här i mörskare signe. Rekve Brymnes, Morstan Einarsson. Frøye in till Ragnar. Asigne, Ragnar här i mörskare vid Malle. Och Heinafjørsaren för att tuskarna fram efter. Ragnar Heinason i bulten ner. Han serverar själver. Och det är snilt vid att
finta målvärjan och lägga bulten om man för hötte. Första målet tja Ragnar i Heina sinne. Värjan tja Heina fjärständes in för utsökning från Neistin här. Tråk dömt emot Neistin någon. Så för helt ju hemskickten fätra bulten och utöver att han missar fotofäste. Ragnar Hennason. Och utvisning för att ha very aggressive i 6 spelaren här. Det är ett spel till nästan någon. Oj, rimmar Bjärtsgaster i nästa mål någon. Tjaldur Thomasson. Och över för han så ändrar bulten efter och Heina Fjersondon. Tack honom börjar Nutsjön. Där Ragnar Heinason. Rest i yngste Heina Fjersjärn. Av Ötlunda. Spalde i 16 finale och Chakra där äldste här helt där. Oj, att det är Tjaldur Thomasson. Men att det är så kan han irriteras om här så han kommer in den första. Ja, han vibar någon Tjaldur Thomasson trackar till ett 2 mot för här. Vi rimmar Bjärtsingon. Men Neistin färs fädra bulten och Neistin kan han för ända skåra. Neistin Jalbjatter, Fröje. Detta harskt här att samla men i halt tog bättre och för mig. Morstan. Fröje. För tacklauer. Avins avans någon cha nästan någon är Jonas Reinhardt Westerklätt. Han får igång där, släpper Morstan av. Då Fröje. Att dra högra back till Räckva. Men så måste backa där. Och är också det ska helst lösa skott där nu. Ettla nu. Så trutcher efter allt. Jag ska vi läsa det rätt. Nej. En shot up.
Skottet hever rødt og kås, nega her, men her stender Rekve Lorentzen Persson som fire. Går Bjertjeng. På en fjersjerne farne skifta fitt ut nå. Kommer Jekvan Elias Olavsson inn. Neistin og Taimon Hallinkro. Så mener jeg at det var Frøye Magnusson Dam som kommer venstre vong. Her innan strikna Helge. Fossadal Rich. Jo, fatter å spille noen. Ja. Frøye Magnusson Dam av venstre vong til Heilandfjers. Og høyre Bache til Heilandfjers kommet med vi ballen her, Jekvan Elias Olavsson. Og her balter snittsbalder rundt til Høgna Heinason. Som skjøter ballen vel i mal i eisene ved en skrubalte. Rene Johansen kom inn atras, Mina tja. Nästan nu är det Morstan Einarsson. Till Rena. Morstan. Tackling. Lebron efter Morstan. Oj! Gott skott. Ja. Och Ferran vuxer fram. Morstan Einarsson. Här Bötter Högna Heinason, Haraldur Karlsson har bulten lakat. Ja, en kjemsel skott. Rega Stønsna. Neistin fram efter. Rene, Bötter glepper hånd og håndton. Og Heinan Fjersjern enda 3-0. Så er Høgna Heinason leser. Skorar. Jakob Hammer Gottfred kommer av etter natter for nesten. Løser Niklas Gård av høyre vantje. Rekve Brimnes. Morstan. Røyne at det renner skått i hese fervergen til Heinan Fjersjårvægen. Så faller kjøtt om han måtte høyre vantje. Bøtter kommer kjøtt av en åman. Her Barstal Klemensen. Ender at det her høyre vantje. Han kommer så kjøkken. Og Barstal Klemensen skårer. Til Faknar over bunchen. Og nu godt plås til Renner Hansen. Vel skåret. William Våg kommer resten av strikene nå. Tja Heinan Fjers. Og atter det Høgni Heinason som bjør av og vinner sin tvøytest. Åttande mål kjøkna, og så Morstan Einarsson. Blir et sakka til her. Trojar Ingren tar Elstå, Måsolagarner og Somravillagarnon. Til han og Ren Johansen og så Ragnar Heinason til Heinan Fjers som tar Ingstå og i dag. Han gjør seg vel her Morstan sansne. Oi, Jekvan Andreas Lamhauke vi eiste noen snilt og skått her som snudskjen. Jakob. Røyner finner rekka. Bøtter sin Leysskráin og Heinan Fjersjern på Petronen. Så Jekvan Andreas. Og her Jekvan Elias.
Högni Einarsson. Ena striknat. Han får köra fältron hon. Neistin i Alube. Och efter han fick som har stjäla en bult. Neistin färran efter ett ringkast. Janne Johansen. Vi är till Morsen Einarsson och han är laser. Finna där kan han väl. Janne och Morsen. Det är ett mål som driver men det får inte vara en fjärde mål. Möjligt tror jag. Här där beskrivas en ny skonte. Men han är så tids när går apert här i all upp någon chans nästan någon sanslötna överst. Ekvan Andreas Lamauke vi skorar väl. Är inte så enfallt skott som det tidigast. Rekve Brimnes och skjuta längt utifrån och Malvern Bjärgar. Rekve Lorentzen Persson. Då Jakob Hammer Gottfred som ska såna sig att jag högra vanche. Kommer Kjartan Höjdal Brimnesen och högra backcha nästan någon. Morsen Einarsson, Janne Johansen. Han snär sig ett vin fram och skorar. Spelar där bulten om man. Jag vinner från Kvinnur fjärsar ner till Fröja Magnusson Dam och spelar korrupta till Jekan Elias Olafsson ner i högra backen. Jo, nästan men om man stjäla bulten ner från Kvinnur fjärsar om tar varvajdan. En annan kvar så han inte kom upp. Jekan Elias Olafsson vi är till ja så är bulten läser. Och så sända där Jakob Hammer Gottfred Astea. Gå att höj. Och han skorar. Håast bulten träffar näga Malvern. Första målet av Jakob. Jekan Elias Olafsson till Ragnar Hennarsson. Här. Missbulten och så fäller skott fram efter Jakob Hammer Gottfredsen spuska i häsfär. Skorar väl. Gå för då. Heine Persson framåt där. Heine till Ragnar Hennarsson. Varsågod. Nu är det för att blanda sig någon chatta en ban. Det är så högt i Hennarsson som skorar. Ragnar Hennarsson är vid hans vinseli. Fröjmers kan skorar här. Kända målet av Fröja. Här var rött löstna för först. Han fjärsarner men ettan sig inte göra livet. Nästa värjan vinner bulten. Och nu missetna så att nästa lobatter. Boe Pettersson är en ja vinstra vånge nästan någon. Nu en minut efter. Halt jag så att det likar av bollen har vi inne men den tar jag igen av så förvarna. Här är högra vånge. Verda så mål. Från Barstall Clemensen. Andra målet till honom.
Neistin. Kunne pinta centrer. Ragnar Rane. Morstan. Kunna Signe heter väl spalt. Men det är säkert på den men framför Ragnar från efter. Oj! Han träffar bollen ner. Rekvill Lorentzen person för resten. Ja, för första ett öle gott minne så ser det stilt. Spalt från handbollning står här Morstan Einarsson till Rana Johansen. Och här ja, ända bollen efter nummer helt ner i här tja Fria Magnusson i dam. Och Heinan Fjärs kan nu ändaliga kalla sig vinnare i FAXE kondi. Stebekampen 2024 tja Dranjon, Achanar och Inkrem. Rimmar, Aurik, Sera, Sandförande säger 24-26. Månen kom på ena vägen. Varian tja Heinan Fjärs. Skapte en örken och köttaloppet. Avlöparen där samma hötte lösnar. Och här spännande Gjörstad omgång då 20-20 var det i Hållaisnon. Nu ändå det 24-26. Nästa avlopp bättar och i sättna Hållaisnon. Men lite lev ju om vad heter för att ända. Och vi Hesson. Ja, det kan lukka tega målskyttarna som vi skriver där. För nästan Ari Arnason 2 mål, Jakob Hammar Gottfred 2 mål, Hore Reinsson 4 mål, Renne Johansen 2 mål, Ragnar Herimörsker 1 mål, Morsson Einarsson 4 mål, Rekvi Brimnes 1 mål, Brian Eifensson 2 mål och Fríggjadagins 6 mål. För Hanna Fjärs så skriver vi Roa Saja Hjaltason 5 mål, Harald Karlsson 6 mål, Jon Einsson Midtjord 3 mål, Helge Jakob Haldursson Fossadel 1 mål, Högni Heinason ändar av 90 mål. Barsal Clemensen 2 mål, Ragnar Heinason 1 mål, Frøye Magnusson Dam 1 mål, William Våg 2 mål, William Napoleon Djurus 6 mål, Jekvan Andreas Lamhauke 5 mål. Och jag också att det nöglund att ta med Janker en stök mål skulle tas i fyrvarne, ta det över skriva in i skonta. Men vi har som skulle bra inscha Heinan Fjärs Dranjon till och vi jag har vunnit FAXE kondi stepe 2024 och över ända för inscha Ötlon stepa vinnaren någon och Ötlon i Togolot och i Hesson FAXE kondi stepa vikskift någon till och vi en vikskifte och i verkliga kommer på om ta björste framtiden i förskon handbollte det har varit ett rymmar vikskifte. Och nu för linjen att jag så drar till landskapingarna. Tack för det så för.